Men Robin, jag vill inte se det läskigt. Nej. Kolla gäddan nu, Elias. Åh! Look, det där är tre. Det är en 2-3 kilos gädda. Åh! Oh! Ja, vad häftigt. Shit! Ja, den är fin. Kolla, Robin, den kan bara sprattla. Lägg den i båten. Nej, inte lägg mig. Nej, lägg den i båten. I din famn, Robin. Nej, lägg den i båten, för en gädda kan ändå bita så sådär. Var försiktig om du inte kommer hit. Fortsätt med. Nej, den ligger intrasslad nu, jädda. Den där var hyfsad, jädda. Alltså. Eller hur? Jag sitter här med fötterna uppe. Jag har mina fötter här uppe. Den, alltså, den rör sig inte, jäddan. Va? Inte ens lite rör sig. Kanske helt slutan om att kämpa, vet du. Precis som du, du såg ju själv. Så här, så här. Men inte ens när jag, alltså, under tiden jag försökte dra upp den. Nej. Nu är det slutet. Ja, nu är det inga kvar. Ja, men det var ju en bra fångst. Ja, ja, riktigt bra fångst. Ja. Yes. Såg du stor jäddan, Elias? Vi kommer in med jäddan och visar den för dig.